Tja! Välkommen hit! Jag ska lära ut en ascool trick till er. Så följ med mig. Det första ni behöver kunna göra... Nej men, följ med då. Kom igen, var inte blyga. Ja. Det första som ni bör kunna göra, det är en hjulning som bör se ut något sånt här. Sen är det också bra om ni kan göra en butterfly kick som ser ut något sånt där. Okej, jag har jättekassa butterfly kick, men skitsamma. Sen ska vi ta den upp till en plint. Jag ger er tips på att testa på någonting mjukt först. Så det första ni gör är att ni gör en hjulning på den här plinten och kollar om ni klarar av den. Ja, det går ju bra ju. Nummer steg. Steg två är samma grej, bara sätta i huvudet i mitten av hjulningen. Där. Ge värsta capoeira grejer. Nummer tre. Samma sak. Fast i slutet av hjulningen så släpp händer så ni bara rullar hjular på er huvud. Slog i knä lite redan också. Okej. Okay. Steg nummer fyra. Det är att ni tänker er att ni gör en hjulning. Fast ni gör en lite sned. Det är här butterfly kick tekniken kommer in. För ni tänker er att ni hoppar härifrån. Kommer i, sätter i huvudet, kommer över fötterna. Så det bör se ut något sånt här. Ja! Shit! Fett bra ju! Kom ihåg att träna inte det här hemma. Träna på något mjukt ställe. Kanske soffa eller något sådär om ni har det hemma. Det är skitbra. Annars så, ja, bara chilla och kör lite grann. Liksom.